Allt från ljust och fräscht, ja, till mörkt och mysigt. Hos Bygg Hemma. Japp. Schysst. Och nu har vi stor vinterkampanj från Hafa. Det är en lätt match så får du fräscht. Och till och med hemkört. Det är enkelt att köpa Hafa badrumsprodukter. Och du, våra priser tål att jämföras. Bygghemma.se.